En bagare. En elektriker. En kock. En lärling. En elektriker. En kock. En lärling. En bagare. En bagare. En elektriker. En kock. En lärling. Bagare stiger upp väldigt tidigt och bakar bröd. Du borde ringa en elektriker. Det är kablar överallt. Marcus tycker om restauranger. Därför blev han kock. Nu är jag lärling och om 2 år är jag färdigutbildad. En lärling. En elektriker. En bagare. En kock. Att utbilda. En frisör. En rörmokare. Att utbilda. En frisör. En rörmokare. Att utbilda. En frisör. En rörmokare. Jag har utbildat alla lärlingar i vårt företag. Sandra tvättar, klipper och stylar hår. Hon är frisör.
Man ringer en rörmokare när det är stopp i toaletten. Säker. En mekaniker. Hantverksmässig. En mekaniker. Hantverksmässig. Säker. Säker. En mekaniker. Hantverksmässig. Jag har ett säkert arbete. Folk kommer alltid att behöva rörmokare. Alice vill bli mekaniker, kanske för bilar eller flygplan. Ett hantverksmässigt arbete som bagare eller elektriker kunde vara bra för dig. Säker. En rörmokare. En mekaniker. Hantverksmässig. En frisör. Att utbilda. Nu måste vi skynda oss. En ungdomsgård. Slarvig. En telefonsvarare.
Avlägsna släktingar. Att glöda. En öl, tack. Upplåst. På morgonen dricker jag hellre kaffe än te. Vattenkranen droppar. En låssmed. En möbelsnickare. Handgjord. En låssmed. En möbelsnickare. Handgjord. En låssmed. En möbelsnickare. Handgjord. En låssmed är expert på konsten med lås. En möbelsnickare använder trä för att framställa möbler och andra saker. Jag har köpt ett vackert handgjort bord från en möbelsnickare.
En låssmed. Handgjord. En möbelsnickare. En svetsare. En slaktare. En urmakare. En urmakare. En svetsare. En slaktare. En svetsare. En slaktare. En urmakare. Svetsaren specialiserar sig på arbete med metaller. Vi köper allt vårt kött från slaktaren. En urmakare reparerar klockor. En handledare. Att reparera. Att reparera. En handledare. En handledare. Att reparera. Min handledare hjälper mig och kontrollerar att jag gör allting rätt. Fiona reparerar trasiga instrument. En slaktare. En svetsare.
Att reparera. En urmakare. En handledare. En vacker dag. Många vackra dagar. En piruett. Att bli begravd. En blodigel. Att tala om. En korv. Har du redan skrivit din önskelista till jultomten? Thomas är kaffesugen. Nästa låt handlar om kan du upprepa det du sa, är du snäll?